Det har gått några månader sedan jag skaffade min Camaro 68 som renoveringsobjekt, som du kanske har sett i tidigare avsnitt. Jag tänkte summera lite grann vad jag hunnit med hittills på några månader. Det första jag gjorde det var att identifiera bilen, att verifiera vad det var för någonting så långt jag kunde komma fram till, och det visade sig då att det var ingen äkta SS 350 utan det var en ombyggd. Den hade ursprungligen haft en 6-cylindrig motor. Nästa steg var då att plocka ut all inredning. Jag tog ut stolar, matta, alla lösa delar helt enkelt. Och började med att rengöra inredning för att se hur mycket jag kunde återanvända av den. Den var ju väldigt möglig när jag köpte bilen och smutsig på alla sätt och vis. Så jag började rengöra där, och det finns också ett litet avsnitt om hur jag rengjorde all klädsel. En liten avslöjande sak var ju att jag fick använda saltsyra på vissa delar för att få bort rost och liknande. Men mer om det kan du se i det separata avsnittet. Efter att jag hade rengjort och putsat upp all inredning så kom jag fram till att det mesta var i bra skick och kan behållas. Till och med stolklädseln var ju inte sprucken. Så det gick bra. Och efter det så har jag gått igenom motorn. Jag har plockat ner hela motorn i delar för att undersöka vad var det för motor, vad var det för delar. Det fanns ju en hel del så att säga trimutrustning utseendemässigt på motorn, så att förhoppningen var ju ändå att det var en bra motor. Och bra var den väl på så sätt att det var en originalmotor istället för smidda kolvar med mer. Men det är ju då inte original till bilen eftersom det var en 6-cylindrig bil i den från början. Men däremot så verkar den vara i okej skick. Jag kommer givetvis framöver att göra maskinarbete på den, borra cylindrar och så vidare. Och har jag fått tag i insug och en del tillbehör som gör att jag kommer att bygga den som en originalmotor. Så den kommer jag att bygga i ordning nu under våren hoppas jag, och få i bra skick. Framvagnen, den har varit iväg på blästring. Framvagnen var rejält rostig och fusklagad precis som det mesta på bilen. Så att efter att ha skurit bort en hel del av plåten på framvagnen har jag nu svetsat i nya metalldelar på den och byggt upp den successivt. Den är inte klar än, det finns en hel del kvar till att svetsa på den. Och sedan ska den ju så småningom byggas ihop, lackeras och så vidare. Jag har också varit hos Olle i Osby som har firman EAT som säkert många känner igen. Han har ju renoverat automatlådor i många hans år och är en legend på det. Så han gick igenom min TH350-låda och anledningen var bland annat att tidigare ägare sa att det hade tryckts ut olja ifrån den som hade problem med automatlådan. Och det var väl egentligen en av anledningarna till att bilen har blivit stående. Olle hittade inga läckage eller någonting som orsakade att det läckte olja eller tryckte ut olja till och med. Men däremot så var många av delarna slitna. Så att det var i sista sekunden den kom in på renovering. Andra saker är att jag har köpt in alla delar till framvagnen som ligger redo att monteras när väl den är klar. Jag har börjat planera för att renovera all plåt i bilen. Jag kommer börja med att byta torpedväggen och därefter följa efter med golv och så vidare. Om du kanske såg på genomgången jag gjorde för ett tag sedan så är det ju väldigt mycket rost i hela bilen och det mycket måste bytas mot nytt. En annan sak jag har gjort är att starta den här YouTube-kanalen Projekt Camaro så att du kan följa både detta projektet och lite andra mektips som jag delar med mig av allt eftersom jag går igenom de olika stegen. Jag har ju till exempel gjort zinkbehandling på en del av framvagnarna och mindre delar och jag har pulverlackat en del av sakerna. Som alltid med sådana här projekt så tar det lång tid. Jag jobbar inte varje kväll och helg på projektet
utan jag tar det allt eftersom och prioriterar även andra saker här i livet. Målet är väl på sikt att få bilen klar inom några år, men jag är också medveten om genom tidigare renoveringar att det kan variera väldigt mycket. En del har en 5-årsgräns och det är nog rätt logiskt och klokt att ha gjort och lagt upp en sådan plan. För det tar lång tid att renovera en bil. Sen kan man givetvis renovera mycket snabbare om man orkar lägga mer tid på det. Jag hoppas att du genom det här lilla inlägget har fått en uppdatering hur det går med mitt projekt nu i vinter. Du får givetvis gärna gilla och kommentera. Och vill du fortsätta följa det här så prenumerera för att få uppdateringar allt eftersom jag lägger till nya